ska handla om sommarens nageltrender nu. Frida Sällkrok, god morgon. Hej, god morgon. Det är alltid kul med färg på sommaren förstås. Visst är det. Men vad är det som gäller egentligen nu den här sommaren? Ja, men det är färg såklart, eftersom det är sommar. Vi har nude-kollektionerna såklart, som vi alla gillar, speciellt här i Sverige. Ja, det är fint också när man får lite färg tycker jag. Man inte är så där transparent som jag liksom är, i alla fall lite, på vintern. Ja, den blir lite hudig men inte för hudig. Mm. Så det är många som tycker om fina att kombinera. Orange-röda, jättepoppis just nu. Och även den gula färgen hänger kvar sedan förra året. Det känns som vi är lite mer mottagliga år. Vi har liksom vant oss lite vid gult. Så det är ganska många som kör gult. Det är en pigg färg. Det är en pigg och kul färg faktiskt. Och framförallt på tårna kanske. Bruna sommarfötter tycker jag att det är fint. Sen då blåa, alla aquatoner såklart. Med mycket gröna inslag i år. Fint. Lite så här äpple, avokado-känsla. Jättefina. Och sen de rosa såklart, de är med varje år. Och sen it-färgen i år som är lila, är lavendel. Det? Ja, precis. Alla former av lila? Alla former. Ja, den trendigaste är väl liksom den lite rockigare lila som ser ut så här ungefär. Då är man trendig. Då är man supertrendig. Där någonstans är den, precis. Men den är lite svårburen så jag tror kanske att den här den där var ju lite mer lite snällare lavendel, känns lite mer. Och du Frida, det är många som är iväg på, eller ska iväg på semester. Mm. Oavsett om man åker utomlands eller om man håller sig här i Sverige. Och då är det ju härligt att ha fin färg på naglarna. Har du några bra tips och råd? Ja, men det är ju lite så här. Många går ju på salong kanske till vardags och gör det som kallas gel-lack. Det är ju vanliga lacker fast i en annan form som man härdar i lampa. Och de tar man inte bort på det klassiska sättet med en vanlig remover. Så att då kan det bli problem att hålla kanske sina 2-3 veckors intervaller som sig bör, så att utväxten blir för lång och man börjar slita och riva och dra i dem istället. Aj då. Då sliter man ju på sin nagel och så tror man att det är gel-lackets fel. Men det är det inte, utan man ska alltså lösa upp gel-lacket. Det är jätteviktigt. Hur gör man det då? Jo, men det finns faktiskt saker att göra, även om man råkar vara på landet med en liten affär. Man måste ha någon typ av lösningsmedel, såklart. Och sen behöver man bomull. Och så behöver man en fil. Och lite folie. Och tid, låter det som. Och lite tid, nej, men kanske en kvart. Det du gör är att du filar upp liksom överlacket som du har lagt på. Så att du öppnar själva konstruktionen. Där använder vi filen. Och så dränker vi in en bomullstuss med lösningsmedel. Lägger den på, river av en liten foliebit. Och så gör man ett paket. Okej, låter det sitta. Ja, och så går man vidare på nästa. Och så kan man ju titta på ett favoritprogram i kanske 10 minuter. Nyhetsmorgon till exempel. Och sen har det släppt från nageln. Och då kan du bara liksom putta bort det och så är du ren. Och så har du inte slitit någonting på nageln. Så inte riva och slita? Nej, det är en av de faktiskt starkaste tipsen i sommar. Och kanske välja en styling där man har lite naken nagel närmast nagelbandet. För att då tål den ju att växa på utan att liksom förstöra looken. Man kan inte måla med en färg under utväxten. Jo, absolut. Det kan man göra. Ja, det kan man göra. Ja, det tycker jag. Och det finns ju även gel-lacker för hemmabruk liksom med såna här små minilampor och sånt som man kan använda. Du Frida, jag slarvade nästan hela livet tidigare med att använda underlack, men jösses vilken skillnad det gör, det gör när man faktiskt använder. Jag var lite lat, måste jag erkänna. Ja, men det är vi alla. Men det här genomskinliga underlacket som man tänkt så här, gud, det är bara försäljningspåhitt, men det är det ju inte, för det får ju faktiskt färgen att hålla längre och det skyddar nageln också. Absolut. Det är din primer och ditt skydd såklart för missfärgningar och allting. Det gör att det sitter, och överlacket är lika viktigt. Det ska vi prata lite mer om nästa inslag sen. Efter klockan 11. Ja, vad bra, för du kommer tillbaka. Mm, jag kommer tillbaka. Då går vi igenom de stegen. Lite styling, sådär, smart styling, smart look över sommaren. Och sen lite överlaxtips och sånt, så att det håller också. Vad kul. Såklart. Ja. Då ses vi om en liten stund igen. Det gör vi. Nu ska det handla om naglar. Igen. Frida Sällkrok är här och vi har Vendela med oss också som får vara lite nagelmodell. Du har en behandling som du tycker att det är viktigt att poängtera, Frida, berätta. Ja, men jag tänker att man kanske nu i sommar lackar mycket själv i sommarstugan. Och då är det viktigt att förstå liksom, processen i lackningen. Dels måste man börja med ren nagel. Det är liksom A och O, annars kommer ingenting att sitta. Så remover räcker inte? Nej, för remover innehåller oftast oljor och sånt som liksom återfettar. Det är inte bra. Nähe. Så någonting som rengör, det finns saker som heter cleanse. Det är bra. Eller ren aceton eller allsprit i någon form. Så gnuggar man liksom nagelytan med den. Så acetonet får bort allt? Ja, i princip. Det torkar också ut i och för sig. Ja, det är ju typ det starkaste som finns. Så att man kanske ska vara lite
axa med det. Okej, okay, så grejer. Rengöring, jätteviktigt. Rengöring, jätteviktigt. Bas är nästa steg. Och det är den här basecoaten som vi pratade om innan, som du har upptäckt. Ja, ja, det gör ju stor skillnad. Visst, finns superbra i alla möjliga märken. Finns vanliga base och finns de som kallas för rich filler som jämnar ut ytan och så, för att man ska få en fin lackning. Och sen ska man avsluta med ett överlack, såklart. Det blir så många lager. Man måste ju vara still så länge för att det inte ska sabbas. Ja, men så länge. Tricket är ju inte måla så tjockt. Alltså, jaha, tunna lager. Du många, tänker så? Men tunna. Ja, okay, precis. Här har vi en... Ska vi se om vi får in det. Har vi börjat med en styling där vi har liksom lämnat nakna ytor vid nagelbandet. Är det en trend? Det är en stor trend. Det är också en väldigt användbar trend. För att när det här sen växer ut... Fiffigt. Så syns inte det. Så om man går på salong till exempel och ska göra en gellackning som ska då hålla lite mer än 2,5-3 veckor som det brukar, då kan det vara smart att välja en sån styling. Och det är inte så himla tänk svårt. Att det tog, ja, tusentals år innan vi kom fram till det. Ja, precis. Här har vi det ju förpreppat med klänsen och även nu ska jag sätta på en briller också så jag ser vad jag gör. Ja, det får man göra. Ja. Och underlacket. Och sen tar man sin lilla nagellackspensel och så går man upp dit man vill börja och så drar man ett rakt streck. Okej, så diagonalt över. Och så är det klart. Fint! Och sen kan man självklart fortsätta med samma färg eller då byta som vi har gjort här. Kombinationer är ju också supertrendiga såklart. Både såna här glassiga färger, mm, och även de som du gillar så mycket. Vi kan ta in några sådana. Ja, men jag är ju förtjust i de här madd-färgerna. Ja, precis. Färgerna. Det är ju väldigt här har lite vi. gråbrun. Precis, sådär. Ska vi se. Jag ska hitta tillbaka. Den här den var fin kan vi ta med. Ja, precis. De här till exempel ihop skulle vara fint och inte kännas så himla lackat. Ja, just det. För hur kombinerar, hur ska man tänka där? Ja? Det finns inga fel. Nej, det finns inga fel. Och lite är det ju så att man ska hitta sig själv i det här liksom, havet av färger. Är man en sån som vill ha starka färger? Gillar man bara neutraler? Inget betyder ju att man måste hålla sig till en enda lackning. Man kan göra samma styling fast med olika färger och så. Jag tänker så här, när det slits lite i topparna som det ofta gör, ja, eftersom man håller på mycket med vatten. Tycker du att man ska bara fylla på toppen eller ska jag fylla på hela nageln? Du fyller på. Det är jättebra att du tog upp det. Man är mycket i sand och vatten och så. Så det som slits först är ju baslack, eller underlacket, förlåt, och överlacket. Så underlacket underifrån, från med dina egna fetter och oljor. Och överlacket av såklart sanden och allt som du utsätter den för ytligt. Så något som är superbra det är att bättra på sitt överlack varannan dag. Mm. Då håller du lackningen intakt liksom, under väldigt, väldigt lång tid. Då kan du ha samma lackning 2 veckor säkert. Så även om det inte har skavts av jättemycket så ska jag gå på med ett överlack? Precis. För att och gärna innan det skavs av. Ja, precis. För du kommer se att det blir lite matt liksom, överst på toppen. Då är du där med ett överlack bara. Omsluter och förseglar igen. Det var ju mycket bra tips. Ja, det är jag känner tips. Att jag slarvar lite. Det gör vi alla. Men om man tar hand om naglarna så håller de ju längre. Det ska jag bära precis. Med mig förstås. Frida, stort tack. Vilket härligt buffébord av naglack. Mm. Det uppskattar vi så här inför sommaren. Vad bra.